Ja, många fantastiska artister har vi på scenen här i Växjö den här konsertkvällen. Och nästa gäst har nog sett varenda folkpark i hela Sverige ända sedan början av 70-talet. Och det är stort nöje för mig att få presentera ingen mindre än Kikki Danielsson. Ja, Kikki, jag sa att du har ju sett varenda folkpark sedan början av 70-talet. Och du har ju också sett Thorleif på 70-talet. Men då var du inte riktigt så där modig. Nej, jag var väldigt blyg. Vilket jag ännu är. Ibland i vissa situationer. Men jag vågade inte se någon manlig musiker i alla fall i ögonen. Men jag såg inte så mycket av Thorleif heller för att... Ja, när man var ledig så var man hemma. Alltså Isak menar jag nu då. Men för det var så att ni lärde känna varandra lite mer på äldre dagar. Ja, då kryper det fram. Vi satt ute, han och hans fru och jag och ett helt gäng från Puerto Rico på Kanarieöarna. Vi brukar vara där och jobba ihop. Och då säger han till mig att ja, du ska veta. Vad kär jag var i dig på 70-talet. Och det säger du nu, säger jag. Ja. Jaha. Och det blev inget. Nej, men han har ju Lisbeth. Det fanns ju ingenting som kunde komma mellan där. Nej. Men han var också lite blyg då, för han vågade ju aldrig deklarera sin kärlek till dig. Nej, jag hade ju ihop det med basisten i Visex, så det var ju allmänt känt. Ja, och det var ju, så... kom ingen emellan där heller. Nej, inte vad jag minns i alla fall. Vi ska inte minnas mer, hörru du. Det kan bli farligt. Låten du ska sjunga, den vet jag har en speciell betydelse för Thorleif, för den har han använt lite grann i sitt ett annat uppdrag han jobbar med. Ja, han jobbar ju med att han vigde brudpar. Och då sjöng han, det är Lisbeths frun som har berättat det för mig. Och då sjöng han alltid den här låten. Och då sa han till dem att om ni fullföljer innehållet i låten här så kommer ni att få ett livslångt lyckligt äktenskap. Och det, jag har inte hört några siffror på sånt. Nej. Vi kan bara hoppas att det stämmer. Det tror jag. Om man läser texten och förstår, då tror jag att man sitter ihop. Ja. Ja, absolut. Så här kommer den. Alla underbara stunder med Kikki Danielsson. Minns den första gången då vi såg varann. Känslorna som brinner och lågorna som brann. Sen den första kvällen när jag tog din hand har vi genom livet fått kärlek till varann. Alla underbara stunder där kan minnas du och jag. Tack för allt du någonsin gett till mig. Alla underbara stunder, alla minnen som vi har. Vill att jag ska alltid älska dig. Som vi delar, vi har hjälpt varann. När vardagen varit för svår, dagen är igen. Tänker på den sommar när vi tog varann. Var vi båda kämpade.
ska alltid älska dig. Ja, jag vet att jag ska alltid älska dig.